står ni inför att anställa en chef? Kommer den här chefen att ha en företagsledande ställning? Frågan är relevant i den mening att är det en företagsledare i LAS mening så omfattas man inte av skyddslagstiftningen som arbetsrätten ger arbetstagare allmänt. Jag heter Vanessa von Zweiberg och jag äger och driver juristbyrån von Z Juridik. I den här kursen kommer vi gå igenom lagen om anställningsskydds undantagskrets och specifikt då gå in på punkten 1, den om företagsledarens ställning. När ska man anses vara en företagsledare som därmed undantas LAS tillämpningsområde? Är man vd eller annan likartad företagsledare så är det viktigt att utforma avtalet så att det skyddar både personen och bolaget. Och i den här kursen så kommer vi gå igenom vilka faktorer man ska titta lite extra på när man är för att anställa och skriva avtal med exempelvis en vd.